vi har tre typer av skott som är väldigt, väldigt användbara. Och som används i väldigt många olika typer av jakt. Det kan vara änder som flyger emot oss, fasaner som flyger emot oss, men även i kråk- och duvgömslet faktiskt så har vi i princip tre stycken grundskott. Det är målet som kommer in rakt på oss, det är målet som kommer över vänster axel och det är målet som kommer in över höger axel. Om vi behärskar de tre olika typerna av skott så kommer vi väldigt, väldigt bra. Och vet vi också fällorna eller skillnaderna emellan dem så kan vi också ganska enkelt justera om vi märker att saker och ting inte riktigt går som det ska. Naturligtvis är grunderna här lika viktiga som alltid, att vi står i en korrekt position med fötterna och att vi får kolven upp till kinden och att vi touchar med näsan. Men skillnaderna blir ganska stora i huruvida målet kommer över den ena eller den andra. Och vi utgår alltid ifrån att vi är högerskyttar. Så den av er som skjuter ifrån vänster axel måste ju tyvärr tänka tvärtom. Men vi har alltså en forehand och vi har en backhand. För någon som skjuter ganska normalt mycket, som inte liksom är en tävlingsskytt och skjuter extremt många skott, så upplevs våran forehand behöva mindre framförhållning än vad våran backhand gör. Eller snarare så upplevs backhanden behöva mer framförhållning. Det beror på flera orsaker. För det första så har kroppen svårare att flytta sig från vänster till höger i detta fall. Så vi får ett naturligt motstånd i kroppen. Det gör att upplevelsen av framförhållning blir större på grund av att vi behöver jobba emot kroppen. Det gör också då att vi måste vara extra noggranna med att ha sett till att placera fötterna enligt vår grundposition då emot där vi tror att vi ska skjuta. För har vi inte kommit runt med fötterna så kommer kraften att ta slut och vi kommer med största sannolikhet att hamna bakom och under. Vi kommer att visa detta senare och då kommer vi mycket tydligt att se hur vi ska positionera kroppen för att få rätt linje och rätt känsla för vad målet gör. Men skillnaderna mellan våran forehand och våran backhand, eller våran lätta respektive svåra sida, de kommer alltså dels av att vi har svårare att flytta kroppen från vänster till höger, men sen har vi också ett faktum av att bössan skymmer en del av våran framförhållning från höger till vänster. Det gör alltså att vi ser inte all framförhållning på våran forehand, men vi ser all framförhållning på våran backhand. Kombinationen av svårt att flytta kroppen åt höger och att vi ser all framförhållning på den sidan gör att många, inte alla, men väldigt många upplever det som att man behöver mycket mer framförhållning när målet flyger från vänster till höger. Målet som kommer rakt emot har också en förmåga att ställa till det. Därför att vi ofta upplever att vi liksom skjuter i blindo. Att vi måste skymma målet. Och att skymma målet, det gillar vi inte. För kan vi inte se det vi skjuter på så är det också svårt att placera hagelsvärmen dit där målet är på väg. Skjuter man med bägge ögonen öppna så brukar det vara lättare. För då är det lättare att se genom piporna. Men kan man inte skjuta med bägge ögonen öppna utan man måste blunda med icke-skjutaxelns öga så att säga. Så kan det hjälpa för en högerskytt att faktiskt hålla sig lite granna till höger. Därför att det gör att vi lättare kan se målet. Kan vi se målet så kan vi placera svärmen på rätt ställe.